Välkomna tillbaka till Duel The Gaming! Och idag ska vi testa ett spel som heter Astroneers, som uppdateras till en riktig version. Det släpps på riktigt. Och jag har med mig en specialgäst idag, och inte softies, utan det är... Kim! Du öppnade dörren Kim! Efteråt! Men alltså, det var... Ja, färdigt sa du va? Nej, jag ska... Vilken snygg dräkt du har. Är cool tycker du? Ja, jag tog lite... en bubble suit och du har retro heter den. Ser du mina axelvaddar eller? Ja, den är skitcool. Det är riktigt retro, 60-tals retro, eller ja, typ så, sci-fi. You know it, Astroneers, jag kommer inte ihåg ifall vi kört det på DDG. Men du är i alla fall stand-in för softies idag också, som du var igår också. Då körde vi Lucky Island som ni missat där, för jag kan gå in och kolla på dig ifall ni har visat. Och jag tänkte bara se liksom... ja, ifall folk vill se Astroneers, för vi kanske kan börja köra det sen på DDG ifall det får bra visningar och ja, ifall folk tycker det är kul och så. Vem så vet, vi kör en liten test här och så får vi se vad vi tycker om det. Ja, precis. Det, och, ja. Ja, jag skulle bara säga att som sagt, softies kommer komma tillbaka så det är inte det. Ja. Precis, så det är bara att jag är här idag och igår. Ja, precis. att, och sen är softies tillbaka på kanalen. Yeah, Astroneers i alla fall, det är ett överlevnadsspel i rymden. Ja. Vi hade nyss landat på en planet och vi måste hämta resources här för att överleva. Så nu håller vi på och gräver i marken efter någonting som heter... Vad heter det egentligen? Compound heter det. Compound heter det, ja. Och då ska vi göra tethers som gör att vi kan få luft. Och jag behöver el tydligen för att göra det så kanske. Har jag tethers nu? Det har jag! Och så trycker man på T för att sätta ut en tether, tror jag. Det gjorde jag. Okej, bra. Men då ser inte... man här på din ryggsäck, eller om din och min. Det gula som är på våra ryggsäckar, det är energin som vi bär på. Och sen det blåa då, det är ju luften. Precis, precis. Och härifrån, från den här stora grejmojen, där får vi både energi och luft. Ja, men det kan inte koppla feathers till den, utan vi måste trycka på den här. De har gjort dem lite grann. Så vi ska launcha igång dem där. Det är som startgrejer här då. Så då har vi då en oxygenator. Det är den här som kommer generera luft åt oss. Just. Den här ska vi koppla in i huvudbasen då. Som vi... Unpuck. Packar upp. Unpuck! Unpuck! Hold! Du måste holda. Du måste holda, okej. Okay, holda. Holda då! Holda! Men det var så fint när du landade här. Då var det ju dag liksom. Det var så här grön och jättefin planet. Och nu var det tvungen att vara natt i början. Ja, vad töntigt är det. Så sätter vi ut en feather där, men den kopplades inte in till... Nej, för att du bara droppar den. Ja, det var så... Ja! Jag kommer inte ihåg snabbknappen. Jag slänger den där borta. Så. Sne, snabbt. T trycker man på. Jaha, jag tryckte på C. Ja, C är ena sidan på den. Men där. Den ligger fortfarande här och skräpar. Ja, men jag slängde den där för att den läggs inte i högen igen. Det är jättetöntigt. Den ligger på och tar upp en slott. Så. Men varför får vi inte någon luft av den här jäkeln? Vi måste koppla in den! Hur då? Jag vet inte det, men vi... Ja, den ska sitta i den där kanske. Så koppla in den här, okej? Okay? Här har vi en plats. Men det måste nog ha stand. Ja, men det är ett stand. Här. Jag vet inte vad jag gör. Eller kan jag sitta där i den? I hålet här. Så ja. Ja, precis. Nu ska vi se. T. Nu kan vi koppla bort oss. Nice. Och då kan vi springa bort här, för nu får vi luft hela vägen. Så ja, bara, exakt. Hur fan snygg jag när jag springer alltså. Men alltså jag bara... Alltså, pro tip. Rolig. Ja, rolig. Jättefint. Typ sådär såg de ju ut när det var alfa, beta, foxtruck, tango. Ja. Ska jag bara. Nej, men alltså, ett pro tip här säger jag bara. Det är att gå till grottor. För att det är väldigt kul där. Ja, det är sant. Vi ska jag bara tjatar mig jättemycket innan vi börjar. Bara, vi måste gå till grottor, det är så roligt där. Nu hittar jag en power cell här. Med el i. Och det här är skrot. Det här ska man kunna göra någonting med sen. Om man har typ en crusher. Man crushar ihop skiten och så får man material, tror jag. Men den här kan vi använda oss av. Precis, det här är en elgrej. Den skulle vi kunna placera på vår bas. Ja. Springer jättefort nu. Titta, man kan bära. Springer. Titta, det springer jätteroligt. Starkt. Men kommer den här generera el till oss då? Alltså? Det gör den faktiskt. Ja, och jag funderar på vart den ska sitta. Om vi kan sitta på den här pluppen här kanske. Ja, alltså på taket skulle jag vilja att den skulle sitta in. Ah, den tvåplupps mackapär. Ja. Och den har vi ju våran luft på. Vad gör den här maskinen då? Den genererar el där, ja. Ja. Nej, men då får den stå där så länge. Så får vi... vi ska ta de andra grejerna här också. Vi har ju medium printer, den ska vi ha. Och sen den här då, plattformen. Det är den vi ska sätta printer på. Så C. Och så ska vi F-a den. Alltså jag säger det, alltså, det här med alla maskiner, så det är Davids grej. Min grej är var nere i grottan. Alltså. Jag tycker det är kul här. Ja. Vi ska installera printern på den. Och printern behöver ju el, tror jag. Så då måste vi koppla in elplugg.
Eller pluggar du? Du kan leta efter en grotta som sagt. Så ja, den är här. Har du hittat den? Ja. Ja, men då tittar jag efter dig då. Ska vi se om vi hittar en grotta där bort här. Spring bort här. Ett kopp säger jag. Jag är ett kopp. Jag heter Brissa. Börja på B och sluta på Rita. Alltså, skoja bara, det var ingen grotta, det var ett hål. Men den kan bli en vacker. Ja, absolut. Grotta, det är bara att börja gräva ner här egentligen. Du, I fix the biff. Men kan du trycka på E så? Okej, man kanske inte ska göra det så här. Jäklar. Rakt ner, men... Ja. En vacker dag så blir det en vacker grotta. Men alltså, jag har fått för mig, bara man gräver ner så här så finns det grottor. Ja, då kommer man komma till slut. För att det känns som att hela undersidan är... Det är bara grotta. Ja. Det är mycket roligare när man hittar en färdiggenererad. Då behöver man inte hålla på så här. Nej, men vi springer upp och tittar efter det. Ja, men fortsätt med dina maskiner så hojtar jag när jag hittat en riktig grotta. Ja, vi ska nog leta efter mer kompan. Men ja, precis. Titta efter grotta du så kikar jag läget här borta. Jag är scavenger hela området. Jag har bara en feather kvar, det dog den. Så nu måste jag ha mer compound. Men det är massa här, sa ju. Men du lyssnar som en kratt. Du. Feathers? Ja. Är det? Nej, compound. Jaha, compound. Och, då kommer jag hämta compound. Nej, det här var ingen riktig grotta. Fan. Där! Jäklar vad compound! Ja. Jättestor buske. Slasktratt vad mycket compound. Alltså... Jag tror det är ett compound hål här. Ja, det måste det vara. Man kan gräva ner under så hittar man, men det är inte mycket på ytan. Stora compoundare ser du. Ja. Compound brukar, när man väl hittar det brukar det finnas så mycket som helst. Det är basen egentligen till att bygga såna här nybörjarmaskiner. Och sen måste man hitta så här ores, järn och sånt där. Ja, koppar svårare. Och massa skit. Det, ja, precis. Då måste man ner i grotten hålla på. Mm. Det är det jag håller på med, vet du. Ja, det är ju helt egen manik. Där var mycket compound. Och så ska vi lite feathers. Ska jag bara gå här borta så här. Vad fin du är med din stora pistol. Ja, fin. Tack. Q och så plopp. Nu gör vi feathers. Och det är jättemycket compound. Vi skulle kunna gå hem och titta lite. Så jag går hem, eller vad sa du? Jag går hem. Du går hem, och så ska jag titta på vår printer och se om vi kan börja göra någon liten maskin. Mm. För det är för mig att det är typ för vanliga... ska vi se. F. Large platform är ju resin. Det är den här gula, va? Det har vi ju här borta. Ja. Såg jag. Varsågod, här lämnar jag compound. Skyrre. Oj, jag bara sparkar iväg. Det är ju inte bra då. Ja, där borta är det massa resin. Och ja, här precis. Här det här var ju värsta. Resinheaven här. Ja, och vi bor jättenära ett berg. Berg har jag aldrig utforskat. Först det var i typ betan. För då sprang jag och min storbror upp där bara för att komma längst upp på hela banan. Och det var inte bra. Coolt. Man kan ju åka iväg till en annan planeten förut. Jag körde en livestream på det här för ett par år sedan. Då lyckades jag faktiskt åka till en annan planet. Men sen fastnade jag där. För att jag hade ingenting att åka hem med. Här är det också en grej. Nu ska jag se vad kan det här vara? Har du hittat då? Något taggigt här. Jaha. Glittertaggigt var det. Glittertagg? Ja, men det var så lite så att det fick inte tillräckligt. Ah, ja. Sätter en liten feather här till dig om du... Ska slurpa på den. Ja, gärna det, ja. Ja, här får du feather. Och sköp! Där, varsågod. Tack, tack. Ska jag försöka kuta upp här. Så, det heter... Spälerite. Perfekt! Jag vet exakt vad det är. Spälerite. Spälerite! Spälevink. Spälevinkrite. Men vad svårt ska det vara att hitta grotta här då? Ja. Men rakt fram här då. Besviken. Här är ju typ en ravin. Det är ju värsta superraviner här, fast det kanske inte leder ner till någon grotta. Det är jättemörkt här. Vart var jag på väg någonstans? Jag var på väg här och sen... Du skulle hämta resin och så skulle vi göra någon grej. På ja, jag har en resin stack på mig, sån här organic. Det har man ju till generatorer, det behöver inte det just nu. Jag tar och slänger av med det. Usch. Nej, men resin finns det jättemycket jag sett här omkring. Ja. Det finns borta vid basen också. Finns vi basen också? Yeah, boy. Ja, men då så. Du pruttar när du springer, vet du det? Springer, yes. Ja, du har gröna... Grönt. Håller du någonting eller? Nej. Jag tänkte om du höll någonting som gjorde gaser av dig. Ja. Då tittar vi här då i printen igen. Large printer kan man göra. Research chamber. Vi har ingenting att researcha, va? Nej, inte än. Måste gå ner i en grotta. Eller måste, men det är typ där. Om inte de här buskarna går då. Jag ska printa en large printer. Men då behöver vi sen också en
plattform, så vi behöver mer resin. Och det hade vi här borta. Ja, jag håller på och försöker göra en väg till det. Ja, men jag fixar det. Ja, men den här kan man väl forska på, va? Ja, jag tänkte det då, men... Ah, titta! Hold to scan. Nice! Ja, en sån liten, ja. Där de har gjort om här också i Astronäs. Innan så kommer jag inte ihåg hur man låste upp så här nya bygggrejer, men nu trycker man på tab och då har man liksom de här grejerna. Det är ganska krånglig kontroll. Den är nog anpassad lite för konsol det här, men ja, här låser man då upp alla nya grejer då. Det där är jag inte så bra small på. Small generator, feathers, oxygen filter, canister, beacon, worklight. Worklight är bra. Mm. Den behöver ju för sig el, den behöver koppar också, så det kan vi inte göra än. Men sen också liksom feathersen är jättebra. Absolut. Och då ser vi att jag har samlat ihop 21 bytes. Och vi har en rate på 0 byte per minut här. Så man samlar ihop liksom research poäng som kallas för bytes. Mm. Och med de poängen så köper man då nya recept helt enkelt. Men vi kan inte göra ett skit just nu, för vi är precis i början. Ja. Oh. Så det jag behöver är resun. Här kommer jag med lite resun. Kommer du med resun här? En liten resun. Och så får den här jättekonstig också, som vi inte kommer behöva använda just nu. Nu blåser det, tänk om det kommer en storm nu. Då tar jag bort den där lådan och så ska vi printa en plattform här. När man kör under Alfa, Beta, Foxtrot, Tango, jag kommer inte ihåg vilken version det var. Ja. Då så var det jätteofta kom det sådana stormar. Ja, just det, precis. Men sen vi ska, alltså sån spel kom ut har inte kommit en annan storm. Nej, inte som förstör i alla fall. Det kommer så här meteorstormar och skit här ju. Aha. Var det, va? Ja, jag sa när vi körde förut. Ja, på Alfa, Beta, Foxtrot, Tango. Ja, you know it. Det var Compound, jag sätter den där så länge. Men jag har ingen grotta än så länge. Nej. Ta bort lite. Jag gillar inte mig den här. Träd här. Är den klar nu? Nej, har den inte. Nu jäklar, nu är den klar. Då har vi då en large platform och den ska vi installera en large printer på. Hör den här läskiga musiken? Nej. Okej. Okay. Är det för att jag håller på och jag gräver mig ner och försöker göra min egen grotta här nu. Ah. Så det kanske är det. Då ska vi koppla in el till den här bussen och sen ska vi unpacka den. Och sätta en large printer på den. Så, nice! Och i large printer så, oj nu vänder den vänd åt fel håll här, det var inte bra. Åh oh, vad bra, jag kommer att titta alldeles strax då. Oh. Ja det är lugnt. Ja det är lugnt, det är lurre som man säger. Så. Shelter kan vi göra, det är en sån vi har, ett hus då. Mm, så det var det enda jag kunde göra just nu i large printer. Så då kommer jag till dig istället, så tittar vi i läget i grottan. Du får ta det väldigt passivt här ska jag säga det, för jag vill håligt. Vet åt vilket håll du sprang egentligen. Ja, följ feathersen åt något håll. Ja, jag följer åt något så, håll. Har du gått ner i något hål för att komma dit? Ja. Då gissar jag på att du har gått ner här. I hål. Jag gissar på att här är ditt hål. Här, titta här har vi ju. Ja, fakta som sagt, det är lite håligt här. Och ja, här kan man så ramla ner och slå sig. Om jag dör nu så får du ta hand om mig. Jag kommer nog dö. Nej, åh det är bra. Jag har inga feathers, jag måste upp och hämta compound. Var det något kul rött? Du, det är samma sak här. Jag bara jolade, jag har ingenting. Jag kommer dö nere, skit. Nej, men kommer du upp igen då eller? Nej, det gör jag inte. Det gör inte det. Jag går och fixa feathers. Ja, jag gör det. Jag fixar compound så kommer jag ner till grottan. Då undrar jag, vi hade en compound hemma tror jag. Mm, jag hade dumpat den. Där sitter den. Tar den. Så lägger vi av den där. Så gör jag lite feathers. Så. Jag lägger en power cell hemma här. Så. Nu har jag bara ett paket feathers hemma. På mig. Men ska jag gå och hämta lite mer compound tycker du? Nej, kom ner i begrottan. Jag kommer direkt, ja. Det blir bra. Det här är som sagt bara ett testavsnitt. Det här är liksom inget, det kommer inte bli den riktiga världen sen ifall vi börjar köra på DDG. Om det är många som skulle tycka om detta. Ja, det får vi se då. Nu glider jag ner här. Hallå, för berghålet. Ja, jag tror att jag typ har tappat bort. Jag hör någon som gräver här. Ja, det var bra för att jag typ tappat bort här. Ja, det är skitfarligt här. Vad är det här för stora jävla hål du har gjort? Ja, jag säger ta det lugnt. Ja, det här är verkligen skitfarligt. Jag försöker hitta till dig, här tror jag. Oh, nej, oj, nu råkar jag göra ett hål till. Jag kan inte platta ut än. Alltså, feddern har ju fått Hans. Men... Är du uppe eller nere? Ja, förresten? Jag försöker göra en gång till gången. Ja, jag tittar... Ja, där är du, hej! Där, hej, titta. Åh, oh, jäklar, du spassar! Jaså, är det så? Ja, jag gräver in här, så. Så att det här blir jättebra, titta. Ja. Oj, nu, men nu gör jag hål här, hallå. Ja, men jag... Så.
Jäklar, ja. Nu får du vara den som sätter ut massa feathers, för jag har ju inte det. Nej, men det är lugnt. Vi måste göra en liten uppgång här ifall vi vill springa upp här fort. Så jag tycker vi tar bort den här lilla bron som vi gjorde här. Man behöver inte stressa här. Nej, men jag tycker vi tar bort den här lilla bron här. Och så gör vi en trappa typ här nere. Jaha, ja, okej. Okay. Den är väldigt smal. Ja, det är väldigt smalt här. Jag skulle... Ja. Men typ så. Hej! Ja. Är de farliga? Du glömde sätta dit dina feathers då. Ja! Nu! Nice du! Okej, nu är vi nere i grottan. Ja, de här är farliga, så de do not touch. Nej, de ska vi inte suga upp. Nej. Men, ja, annars så, det verkar som att jag kom ganska långt ner alltså. Här ja, har vi verkligen. Här har vi någonting som vi kan research, tror, nej. Eller en liten. Jo, den här kan man scanna, de får men man... Men en liten privat research är det så. Ja, man får grejer av dem, ja. Nu har vi 199 bytes. Vi har ingen byte-generering, för vi har inte forskningsstation redo än. Don't forget the feathers! Åh, feathers! Om du vet kan jag ha första feathers. Ja, vill ta mitt feather-paket då. Ja. Åh, tack! Vad snällt! Satte den på dig. Så får du bara säga vart du vill gå någonstans. Vi går hit och det blir jättebra. Går hit och då. Ja. Kan vi gå här rakt fram här, för det här var inga hål ner. Då ser vi hitta något coolt. Ja, jag har ju sett en massa glittriga stenar, men jag tror inte du flyger för mig, det är bra. Ja. Men de här glittriga stenarna som vi såg börja blåa glittriga, de tror jag inte vi kommer ha någon användning för än. Nej, okej. Här är lite mer research. Ja. Här går det längre ner, men det var liksom, då får man gräva själv helt enkelt. Det roligaste är ju när det är grottor, vet du det, genererat av sig själv så att ja, säga. Håller det helt mest med. Spännande då, nu har inte du så mycket feathers kvar, va? En enda liten pruttis. En liten pruttis. Lite pruttig sa jag, ja. Vad har vi, är det... Men här, åh, det är en massa compound, det är skitbra här. jag fick svamp. Fick du svamp? Åh nej, jobbigt. Ja men compound, ja precis, nu kan vi ge mer feathers. Hittar du en morot där borta? Ja, någonting är det. Jag tror att det är sådär som ska vara i taket, du vet. Ja, precis. Har jag så jag kan göra feathers nu? Plupp. Min gubbe är så smal tycker jag. Ja. Min gubbe är så söta. Är det så kul att det är annorlunda... modeller på dem. Ja. Åh, nice. Nu lever vi igen. Ja, men det är skitbra att vi har mer compound här. Mm, jag ska samla lite här. Så det är så här man börjar i spelet och sen utforskar man och hittar nya forskningsgrejer och kan bygga större baser. Precis. Och sen kan man kontakta andra planeter och... Här kan vi forska. Ska vi forskilera där? Ja, men jag råkar tappa ur hela tiden. Nej, men! Har du fönsterläge? Det har jag nog. För att jag gillar att moderera Discord samtidigt. Ja, okej. Okay. Inte när vi spelar in dock, men när jag sitter och spelar för skolan. Ja, jag förstår. Men då har vi boy där borta. Ja, jag hörde mig samla compound här. Varsågod, jag får det huvudet. Ja, men jag såg, det är inte moroten eller? Nej, det här var någonting jag skulle researcha. Men jag vet inte vart den försvann. Den ramlar ner i hålet här, den ligger här nere. Jag tar det här, ja, precis. Så här får man massa fin bite av sen. Ja, vi kan väl plocka upp den. Jag springer upp med den. Om jag hittar upp. Det är bara att följa den här lilla vägen här. Ja, än så länge. Mm, akta mig falla hål här. Åh, det är en grön pruttpäron här. Den ligger där, den ska inte röra. Ett grönt pruttpäron, är det en sån som skjuter gas och dödar den? Ja, men det är fler saker här som gör det. Ja, okej. Okay. Men ja, en av dem, alla saker som skjuter gas och dödar den. Vi gick förbi någon glimmering chaufräs här. Ja, det är jag pratade om. Ja, det gjorde du. Gjorde jag faktiskt. Det finns mer här än jag är faktiskt. Är det, vad var det, zink eller vad stod det? Laterite var det, ja just det. Sånt här, är det där man håller på och smälter va? Jag har ingen aning, jag är inte bra på det där. Jag är bäst på att vara i grottan för det tycker jag är kul. Ja, du är bäst på att vara i grottan. Ja. Här ska vi upp på den vänster. Fan, ska vi komma upp här? Ja, hallå! Vi gör en... Det är det jag försökte med, så kommer någon och... Jag hör när du gräver. Gräva. Jag trodde jag var jättelångt ifrån dig. Gräva. Kommer vi upp här? Nej, gräva. Det kommer inte gå bra det här. Nej, jag försökte göra det bra så kommer du att göra det inte bra. Ja, men jag tänkte jag ska göra det jättesmidigt så man inte ramlar ner i alla hål och håller ja, på. Ja, men man får bara... Men här. Lita på mig. Nej, ska... Nu, ja. Jag får börja lära mig det. Jobbigt liv. Ja, jobbigt liv. Jag kan inte styra över alla spel jämt. Jag måste lära mig ett andra kantspel också. Visst vet du. Jag ska komma upp nu!
Hoppa upp då gubbe, så dör jag! Oh, yeah, baby boy. Jag kan komma upp ur grottan. Jag är uppe nu, kjam. Jag har en stor grönsak med mig. Men hur... Ja, vi går här där jag gick då. Så. Ja. Ja. Tänk vilket kul jobb vi har. Du och jag, ja. Ja, vi sitter här och spelar Astroneer så har det bra. Ja, ja vi har det bra. Ja. Så där ja. Jag klagar inte. Men vet du vad, Kim? Nu har vi varit ner i en grotta och vi har byggt en liten bas. Ja. It's all good, man. Så det här är Astroneers. Ja, det är slut för idag. Tack för idag. Ni får jättegärna tumma upp videon ifall ni gillar det här. Och så får vi se om ni tycker att vi ska köra en serie jag och Softies på det här. Ja. I en helt ny värld och kanske, ja, se hur långt vi kommer och så. Hej då! Hej då!